Har du ballong i handen eller är du bara glad att se oss? Både och. Där sitter brevet. Japp. Välkomna. Tack David. Finis. Du är så liten. Ja, då läser vi. Slå ballongen till varandra så många gånger i rad som möjligt utan att den nuddar marken. Ni måste slå vart annat slag. Varje slag måste alltid vara med... Med ett för ballongen nytt objekt. Oj. Ni har 10 minuter på er. I tid börjar nu. Okej. Okej, då tar vi ut så många objekt som möjligt på varje sida. Ja, kolla nu då, kolla nu. Kolla, vi ska ju köra här inne, Susi. Här är perfekta vindförhållanden. Det var länge sedan man såg en högaffel, David. I ballongsport i alla fall, ja. Det är inte riktigt... Ojsan! Ja, men jag är ju helt makalös. Jag trodde att det liksom var en gipskon bara. Det är en vas. Dra upp lite nu, hörni. Mm. Tror du inte på bowlingklotet? Nej. 7,5 minuter kvar. Ta en gång. Mm. Okej. Okay. Det blåser väldigt mycket åt det hållet. Ja, kolla nu då, kolla nu. Kolla, vi ska ju köra här inne, Susi. Här är perfekta vindförhållanden. Hey, räknas där nu då. Ta någon ny grej! Men alltså! Ja, vi måste vara inne i boden. De här kommer man ihåg hade mormor hemma. Ni börjar få väldigt bråttom. Ja. Två, ny grej. 3. Nej, det går inte över nät. Fan! Bra, inget. Nej! Den är över! Den är över! Den är över! Det var den här rätten! 3! Det är en ny anka! Jag har 2 olika! Nej! Hur många är det? Det var jättemånga! Det där var så många, David! Alltså... Bra jobbat, Susie. Så bra! Var vi kämpare? Ja. David! Det är lite att ta reda på här.